Hej! Idag är det tisdag och vi befinner oss i Umeå. Och idag ska vi gå omkring lite här och titta och bekanta oss lite med staden. Kom, hej hej! Vi fortsätter att gå vår promenad och det är ganska mycket snö här uppe i Norrland. Varit ute och gått en lång promenad efter att ha suttit 8,5 timmar på ett tåg och inte rört sig så där jättemycket. Så det var skönt att gå en promenad. Och Umeå, det är känt för björkarnas stad. Brukar de blomma som mest då när det är vår och sommar. Och det gör de även här i Umeå. Och jag kan tänka mig att det är då man ser dem lite mer. Den är känd för björkarnas stad, helt enkelt. Vi hade beställt mat ombord då. Och sen så ingick det kaffe, te och frukt. Och sen var det någon liten chokladboll som ingick också. Ja, dels tog vi med våran platta så vi kan se på film och sånt där. Och sen så tog jag med mig en korsordsbok så man kan sitta och fylla i lite olika korsord. Ja, man ska leta ord och ja, lite allt möjligt så. Rofyllda målarbok. Såna lite olika mål. Idag är det torsdag och vi är inne på hotellet. Igår blev det inte så mycket filmat här. Vi var bara lite snabbt ute, åt lite mat och gick i affären och sen var vi mest inne här och tittade på film. Daniel var ute lite och gick en lite längre promenad på förmiddagen då jag var inne här. Jag kände mig väldigt, väldigt trött igår, så att det blev mest vila, för min del i alla fall. Men nu är det morgon, en ny dag, och vi tänkte gå ut och gå lite här i Umeå igen.
Vi har varit nere och ätit frukost. Du får jättegärna hänga med på den här rundturen idag. Igen så ska vi gå ut om en liten stund här. Då är vi ute på promenad. Nu passerade vi Umeå Arena, heter den. Här finns det en stor läktare. Och de spelar fotboll. Är det inte det de gör? Ja, en fotbollsarena som man ser här. Lite skidanläggning. Så, då har vi kommit till sjukhuset i Umeå. Thank you.
Idag är det fredag den 28 januari. Idag åker vi hem. Vi håller på att packa ihop lite av våra grejer. Ska vi lämna in bagaget här på hotellet ett tag innan tåget går hem. Så ja, det är sista dagen. Det är lite blandade känslor faktiskt, men det blir skönt att komma hem till katterna också. Så ni får hänga med idag också på den här resan. Så, hej då! Nu har vi checkat in väskorna. Eller lämnat in dem. Checkat in. Vi har checkat in väskorna. Nej, men vi har lämnat in dem på hotellet. Nere i hotellet. Så nu är vi ute och går lite. Nu kollar vi hur det är på den här sidan av Umeå.